underrättade valberedningens ordförande mig om att det bästa för partiet just nu, det var att man bytte partiordförande. Och då sa jag till honom att det är ju klara besked. Och ifrån min sida så finns inget annat att säga än ske er vilja. Konsekvensen av det du har gjort är ju att du har fått sparken i praktiken av valberedningen. Ja, det är det. Det har jag fått. Du upplever att du har fått sparken? Ja, visst.